Ibland överträffar verkligheten dikten. De reklamfilmer som vi har sett i det här reportaget, de har samtliga varit påhittade. Men under tiden som vi jobbat med det här inslaget så har frikyrkorna meddelat att också de nu vill ge sig in i kampen om de troende. 10 miljoner kronor ska man satsa på en kampanj som börjar i och med påsk och pågår 3 veckor framöver. Och deras slogan? Jo, Jesus. Hopp för Sverige. Spanarna på nya strövtåg och titta in i moderna miljöer. 9 program om kända och okända byggnader i Sverige. K-märkt moderna. I första programmet besöks Ribershus i Malmö där det första moderna nivåningshuset stod klart 1937. K-märkt moderna. Måndag 20:50, Sveriges Television, kanal 1. Ja, imorgon kväll gör vi alltså nya strövtåg i moderna miljöer 20:50. Och dessförinnan fortsätter den engelska serien Spelaren, signerad Englands mest storsäljande författare Catherine Cookson. Och senare på kvällen har vi också en nyinsatt repris av det 5:e och näst sista avsnittet av thrillerserien Zonen. Men nu är klockan drygt 20 minuter över midnatt och vi ska varken göra några strövtåg eller något annat mer ikväll här i ettan. Grannkanalen de fortsätter en kvart till ungefär med kulturstycken i Nike. Men för oss är det alltså dags att säga hej så länge och på återseende här i Sveriges Television.